Jag har precis kommit fram till Göteborg. Jag ska in på Gothia Towers här och träffa en liten ung kille som heter Oliver. Han spelar både piano och han spelar fotboll. Och är han tillräckligt duktig nu, då kommer han få en sån här. Då blir det räkmacka rakt in till slutaudition, va? Ska vi gå in, Ester? Bra! Hej! Hallå allihopa! Hej! Anders Bagge heter jag, kommer från Idol. Fint TV-program. Välkommen ska jag vara till Göteborg, tycker jag. Så här ligger det till. Någonstans här ute i publiken så finns det en vansinnigt häftig talang som heter Oliver. Var är han? Här borta. Kom! Var inte rätt? Välkommen. Tackar. Gå och sätt dig. Nu är du lite chockad, va? Det är jag. Ja. Det ligger till så här att jag har nämligen makten, förstår du, att kunna skicka dig direkt till slutaudition i Stockholm. Därför att jag har en sån här vilken makten. Den lägger jag där så. Vad tänker du sjunga för mig? Stay med Rihanna. Kör igång när jag känner redo. Det ska bli kul. Shit, vad fint du kom. Vilken fin ton. Tack så mycket. Hur gammal är du? 20. 20, det är ingenting. Du har precis kommit på puberteten för tusan. Ja. Ja. Men du ska ha med den här i alla fall. Tack så jättemycket. Så ska det bli. Kom här. Jag är lite chockad. Alltså det bubblar i magen och jag är nervös men ändå jätteglad. Oliver kommer gå långt, det vet jag. Det syns sen. Kom Ester, idag nu. Ja då! Ja, Bagges första guldbiljett är avklarad. Vi säger grattis till Oliver.